Jag heter Malin Palm och jobbar på Not Quite i Fängelfors. Och jag kan man säga, jag är konstnär men utbildad av misstag på Handels i Göteborg, slutet på 80-talet. Och jag sköter ekonomin på Not Quite sedan ganska många år. Och man kan väl säga att det är mitt fel att det ser ut som det gör. Och sen vill jag säga att det här är min personliga tolkning och allting. Så att det är inte att Not Quite har liksom sagt att så här tycker vi, utan så här tycker jag. Och sen Not Quite, det är en ekonomisk förening med nästan 70 medlemmar inom konstnärsfältet. Och vi är verksamma då i Fängelfors på landet i en gammal pappersfabrik där vi har verkstäder och ateljéer. Och driver butik och utställningar, en massa projekt. Då och då så driver vi kaféet. Nu är det utarrenderat. Och det är bra ekonomiskt för oss. Och mellan maj och september så är vi ett av Dalslands största besöksmål också. Vi som är med i Not Quite, vi skapar den platsen som vi saknar. Det är väl liksom grundinställningen, tänker jag. Och jag börjar lite så här. Vi ser. Med lite fakta så där. Vilka är Not Quites intäkter? Och det är olika verksamhetsstöd. Ska se om jag kan få en liten roligare bild. Olika verksamhetsstöd. Olika projektstöd. Det är medlemsavgifter och hyror för verkstäder och ateljéer. Och det är provision från butik och galleri. Och det är biljetter till konserter och det är guidningar. Och så kaféintäkter när vi driver det. Vad är då våra kostnader? Det är samma saker, typ. Det är arvoden och löner. Det är olika projektkostnader. Det är hyror för våra lokaler på bruket. Det är marknadsföring, det är inventarier och maskiner. Och det är konserter, guidningar, butik och galleri. Och kafékostnader när vi driver det. Och man kan säga att alla pengar vi har, de används i verksamheten. Så att allt går tillbaka till bra saker. Mycket kultur blir det för våra pengar. Det är så att vi har en massa krav på oss i de pengar vi får, så att säga. Och under de här 20 åren vi har verkat i Fängelfors så har vi omsatt ungefär 40 miljoner kronor. Och väldigt mycket av det har ju varit deltidsförsörjningar för konstnärer. Slår man ute på de här 20 åren så kanske 60 000 per person och år. Men det är ju svårt att säga, utslaget på 30 pers i genomsnitt. Och det är ju ingen som kan leva på något quite helt och hållet. Men några kan leva på det delvis. Till exempel om man säljer i butiken. Så är det några som säljer ganska bra på ett år. Men det är ju ingen som lever på att sälja i något quite butik. Och vad har vi då att förhålla oss till? En kulturverksamhet som Not Quite då måste förhålla sig till de nationella kulturpolitiska målen. Och de kulturpolitiska målen de sipprar ner på regionerna i landet. Så Västra Götalandsregionens mål har att göra med de nationella målen. Men regionalt då så är vi beroende av både kulturpolitiska mål och utvecklingsstrategier på näringslivssidan. Vi får förhålla oss till kommunala strategier. Sen är det väl så att vi verkar i en väldigt liten kommun. Och där är det nog mer ord än handling när man skriver sina dokument. Tyvärr. En liten kritik
Och sen så förhåller oss vi till oss våra egna stadgar. Och när vi jobbar så det är viktigt att skilja också på kulturpolitik och konstnärspolitik. Och det mesta handlar om kulturpolitik, alltså att människor som lever i Sverige ska ha rätt till kultur och rätt till att skapa med sina händer. Men konstnärspolitiken, det är ju en förutsättning för att kulturpolitiken ska finnas. Så att, och den är ganska liten. Alltså Sverige har ju ett bra utbildningssystem. Vi utbildar jättemånga konstnärer, men vi tar väldigt dåligt hand om konstnärerna sen. Så att man kan ju till exempel tänka på de krisstöd som har varit nu under pandemin. Att de krisstöden skulle ju konstnärerna behöva hela tiden. Och kulturpolitiken är ju inte bara bild- och formkonst, utan det är ju hela musik och teater och kulturskola och bibliotek och allting. Och där, vad det gäller krisstöden, så betalades 4% av krisstöden ut till bild- och formområdet. Och resten var mycket musik och scenkonst som fick mycket större stöd än vad konstnärerna fick. Det som också händer, alltså de här kulturpolitiska målen, regionala till exempel, de är ju som de är. Men sen på utvecklings- alltså näringslivsutvecklingssidan, så vill man gärna, man vill ha kulturen för att det bidrar till ett gott liv och det bidrar till attraktion i regionen. Men där har man lite problem med att stötta kulturföretagare. Det som vi också, alltså för kanske 10-15 år sedan, då sa vi till och med på Not Quite att vi fick ett bidrag när vi fick ett stöd. Och det låter ju lite grann som att man behöver ett ekonomiskt stöd till vad som helst. Nu försöker vi vända på det och bara kalla det för uppdrag, för det är ju det det är. Att få vi ett verksamhetsstöd så har vi också ett visst antal punkter att förhålla oss till. Alltså vi ska verka med lokalsamhället, vi ska vara en plats för konstnärlig produktion, vi ska nätverka nationellt och internationellt, vi ska vara ett öppet ställe, ett besöksmål med utställningar och projekt för allmänheten. Så att det är ju vi får pengar för att utföra ett uppdrag som politiken har bestämt att det kultur ska vi ha. Hade inte politiken bestämt det, då hade det ju inte funnits några uppdrag, om man säger så. Men vi finns ju för att kunna uppfylla de målen. Hur definieras Not Quite då? Och det är ju lite olika. Vi definieras ju som en ekonomisk förening, som en självorganiserad kulturverksamhet, som ett KKN-företag eller många KKN-företag, för alla är ju kreativa eller kulturella näringar som är med i Not Quite. Så Not Quite är ju liksom en samlingsorganisation för en massa enskilda företagare inom konst och kultur. Vi definieras också som ett besöksmål, som en plats för landsbygdsutveckling och platsutveckling. Ja, en massa olika saker. Och jag tänker att vi själva definierar oss som självorganiserad kulturverksam. Det är det vi är. Sen är liksom de här andra sakerna, det blir en följd av det. Ett besöksmål till exempel.
Och hur jobbar vi på NotQuite? Vad använder vi för metoder? Vi är ju en förening med uppemot 70 delägare. Och vi tänker ju att alla ska ha rätt att säga vad de tycker, vara med och bestämma. Men vi har olika system för hur vi jobbar. Det kan vara så att några eller någon vill göra någonting. Och då kanske man bara stämmer av med styrelsen. Man kanske frågar om man kan få en peng till det. Och sen så är det byråkrati som gäller. Att den som gör bestämmer också över det som görs. Och så tänker vi att det måste fungera om man har mycket ideella krafter. Man betalar inte folk för att göra. Och skulle man då bli tvingad att göra någonting på sin lediga tid, så det blir inte så bra. Liksom. Så att byråkrati gäller. Men det kan också vara att vi röstar om saker. Vi jobbar väldigt sällan enligt konsensusmetoden när man ska vara helt överens. Jag tror inte att vi skulle mäkta med det. Det skulle vara för arbetsamt. Men vissa saker sker kanske med styrelsebeslut. Och vissa saker sker tjänstemannabeslut. Vi som är anställda fattar också mycket beslut. Utan kanske en demokratisk process. Alltså vi känner oss för eller vi gör det enligt praxis. Eller också ska det gå fort. Så att då krävs det. Man kanske stämmer av med några. Så att det är svårt att vara en demokratisk organisation ända in i märgen. Frågan är om det går. För det är också sådana saker. Är man vältalig och lägger fram sin sak på ett bra sätt, så har man lättare för att få igenom saker. Hållbarhet. Det pratas ju mycket om hållbarhet. Och jag tänker att ekologisk hållbarhet, det är väl det som är liksom enklast. Så. Då kan man kan mäta det på olika sätt. Social och ekonomisk hållbarhet. Man kan säga att NotQuite är ekonomiskt hållbart på ett sätt. Alltså att vi har funnits i 20 år, vi har gått runt, vi gör ändå en liten vinst för det mesta. Vi jobbar på, vi hushållar med de resurser vi har. Har vi inte pengar så krymper projekten, och har vi pengar så blir det lite mer. Men å andra sidan då, när folk får jobba mycket ideellt, så sliter ju det på alla. Någon som var med i början sa att vi sliter ut en generation i taget. Och som tur är så är det nya unga medlemmar som kommer in. Så. Social hållbarhet kan man ju också säga att vi har. Vi bor på en plats som vi gillar. Vi verkar i ett område som vi gillar. Vi trivs för det mesta med varandra. Vi har ett sammanhang. Men det är samma sak där, att de här kraven som också finns på oss, det sliter. Det gör det ju. Så man måste vara medveten om det, och man måste också få in att man ska kunna hoppa av projekt. Man ska kunna säga nej och inte vara delaktig alltid. Men det är svårt. Ekonomisk risk. Alltså, allt man gör är förknippat med en ekonomisk risk. Vi har precis köpt en fastighet. Vi har hyrt våra lokaler på bruket i många år. Och för några år sedan så var bruket till salu. Och då började vi prata väldigt mycket om platsen och om vi ville äga våra lokaler och sådär. Och sen var inte hela bruket till salu längre. Men då dök en annan byggnad upp, och då gick det ganska fort att besluta att den skulle vi köpa. Så det har vi gjort, och det är ett renoveringsprojekt. Men vi tror och hoppas att vi ska kunna få både ekonomi, och vi har redan kunnat se att vi har energi
förknippat med det. Att många tycker att det var dags att äga sin egen fastighet. Det innebär ju något helt annat. En frihet på ett annat sätt. Även om det är förknippat med ansvar. Vi tar risker. Alltså det är väldigt olika hur projektstöd betalas ut. Kulturrådet, de litar på kulturverksamheterna. De betalar ut allting på en gång. Och så redovisar man det i efterhand. Medan söker vi EU-stöd eller sådana regionala näringslivsstöd, då är det efteråt och inte, man kan inte få till allt heller utan en delfinansiering. Men man ligger ute med väldigt mycket pengar under ibland väldigt lång tid. Men den här lilla vinsten som vi ändå har varit noga med att försöka göra då, har byggt upp en likviditet så att vi har klarat att driva ett EU-projekt på 3 miljoner med partners i 6 länder och en massa risker. Och där säger man också på EU-nivå att det betalar inte ut en krona till dem ni samarbetar med innan de har kommit med ett kvitto. Men det är inte så det fungerar i praktiken, utan man betalar ut pengar till alla. Så gör de det de ska och så återkommer de. Så att ja, det och det är svårare för oss att låna pengar också som kulturföretag. Men då får man tänka att det är ju bara pengar. Avslutningsvis. Jag hade något mer där. Avslutningsvis. Jo, att häromdagen så hörde jag en regionpolitisk tjänsteman kanske i Skåne som sa att man skulle, innan man startar en kulturverksamhet, så skulle man ha en långsiktig finansiering. Man skulle se till att hamna där publiken finns och man skulle ha ändamålsenliga lokaler. Och om vi hade gått på de råden så hade ju vi aldrig funnits. Och vi har fortfarande inte ändamålsenliga lokaler. Och vi ligger inte där publiken finns. Och vi har ingen långsiktig finansiering. Men vi finns ändå. Tack så hemskt mycket, Malin. Vad spännande att höra. Vi har fångat upp några reflektioner här och frågor i chatten. Jag kan säga att den sista som kom in här var ju som en kommentar på det här att man behöver vara där publiken finns och ha långsiktig finansiering. Och ändamålsenliga lokaler säger Sara Fågel Rudin att det måste gå på lust. Att det får vara en bärande princip. Sen undrar då Jan Sedenka så här då, en fråga då. Känner ni att stödet från det lokala samhället ökat eller förändrats under årens gång? Det har ju vuxit från en knasig grej i situationstecken till att bli ett av Dalslands största turistmål som påverkar hela Dalsland. Med samhälle menar jag kommuner, regioner samt alla dalslänningar som inte är medlemmar i något quite. Ja, men det har nog förändrats. Jag tänker också att kraven har ökat. Så att från början så visste man ju inte riktigt vad det skulle bli. Men som besöksmål så har man ju andra krav på sig. Men lokalt då så har det ju definitivt förändrats. Och då är ju också våra, alltså alla som bor i Fängefors och närområdet, de är ju en del av samhället. Alltså man deltar i andra sammanhang så att det blir ju inte vi och dem, utan man är en del av. Sen tror jag inte alla vet vad vi gör också. Man ser besöksmålet, men man ser inte allt det där andra som händer. Just det. Finns det några konkreta exempel på hur det kan, vad som händer då när ni når ut eller när andra kommer till er? Nej, men det är väl olika samarbeten då. Men även att andra typer av företagare ser att vi finns. Ja, men då har det öppnat några bed and breakfast. Det startar andra saker på grund av att vi finns. Och då har man ju en tro på att det ska fortsätta komma folk. Mm. Och även att några
Ja, men jag tänker bageriet Brukets godaste kanske inte hade etablerat sig just där om inte något kvite hade varit på platsen redan. Så det fanns redan ett kundunderlag liksom. Mm. Nu kommer jag inte ihåg alla delar av din fantastiska berättelse, men nämnde du någonting om hur det såg ut i Fängefors innan något quite kom dit? Nej, det gjorde jag inte. Är det någon poäng att liksom lyfta lite hur det såg ut då? Ja, men då, alltså när något quite kom dit, då fanns det ju, varför man valde Fängefors var ju att, för att det fanns både möjlighet att ha verkstad, men att det också var tomma radhuslängor som hade samma ägare, så där kunde man få en bra deal då. Billig hyra på boende om man hyrde in sig i verkstad. Så det, och det var ju alltså, det fanns ju verksamhet på bruket redan då, men det har ju verkligen rustats under de här 20 åren. Ja, men vi, när vi pratar om Not Quite, så brukar vi säga det att Dalsland är, jag har ju ibland svårt med utflyttning, men i Fängefors är ju ett undantag då, eftersom där har man haft inflyttning. Ja, det har man. Och någon gång har vi räknat på det, ja, men det är ju över 100 personer som det har. Netto, inte bara, så att säga. Ja. Men ofta, vi har ju inte tid att hålla på och räkna på sånt. Den skedde för länge sedan. Men om vi säger att temat här är liksom konst och ekonomi, och vad skulle du säga att, så här, att er förmåga att bygga upp någon typ av ekonomi på något quite, vad har den påverkat liksom hur ni kan göra, syssla med ett konstnärskap? Jag tänker att det ändå finns något att ni har samlat resurser för att kunna utföra någonting bättre jämfört med om ni hade varit enskilda till exempel. Ja, jo, men, och i alla, om man säger så då, att i alla projekt vi driver så försöker vi alltid få någon krona över som vi kan använda till någonting som kanske inte en projektansökan är möjlig att göra för. En guldfiskdamm till exempel, eller en resa någonstans. Eller, men vi har ju också drivit så här specifika konstnärsprojekt, alltså som har börjat med. Vi hade ett som hette Epifytiska sällskapet som började med en inbjudan från Göteborgs botaniska trädgård om att ställa ut. Och då gjorde vi ett projekt runt det som handlade om, det var föreläsningar inom botanik och det var vandringar i naturreservat och det var en resa till Białowieża i Polen. Så att vi försöker ju, för det där är ju viktigt för att hålla vår energi uppe och inte glömma bort att vi är det konstnärer. Och inte vaktmästare till exempel, vilket vi också är. Och turistföretag. Ja. Och landsbygdsutvecklare. Mm. Är det någon här i rummet som vill ställa en fråga, så kan jag skicka mikrofonen till er. Eller är ni glasklara? Alla nickar. Har vi några fler frågor i chatten? Annars så tänker jag att vi får gå på en lite tidigare paus. Nej, ingen fråga, utan Elinor, hon tackar dig Malin för en fantastisk, en väldigt inspirerande och bra föreläsning. Och det gör vi kanske allihopa. Ja, tack så jättemycket.